Där och välkommen till en ny video. Nu var det sjukt länge sedan jag slängde ut en video och det är mycket för att alltså jag mår bra. Men jag känner att jag tänker inte tvinga ut något innehåll utan det får komma när det kommer. Och idag vill jag få ut lite innehåll för att jag vill dokumentera lite för oss själva först och främst. Och det är för att nu har vi bestämt sedan några månader tillbaka tänkte säga att vi ska byta ut halva stallet med madrasser för att det börjar bli slitet, för de är ju 13 år, så på vissa liksom, sektioner så har det blivit uppluckrat liksom, och det blir inte optimalt. Och nu sa vi nu är det dags för att investera. Så idag kommer det 2 stycken grabbar som ska... Ja, mamma och pappa, jag har haft ledig helg så mamma och pappa började slita ut madrasser igår på 2 liksom, sektioner på sinavdelningen. Det var sinkor, dräktiga kviger. Hörni, jag hör er! Så det har de gjort, så har vi förberett nu, eller ska vi förbereda nu på morgon. Sen ska vi börja slita ut en yttre liksom, liggbåsrad så att säga. Som, jag vet inte hur många av dem kommer hinna lägga idag, kanske 3 sektioner, 2. Vi får väl se hur lång tid det tar, hur det flyter och hur vi kan hjälpas åt liksom, på bästa vis. Men det blir samma liggbås eller madrasser precis som sist. Det blir en skumgummimadrass och så blir det som en matta över, för den funkar bra och det liksom har hållit liksom 13 år. Så att vi sa att vi kör samma stuk den här gången också. Men lite så ligger till så jag tänkte att det ska ni få hänga med på. Ja. Så kör vi igång tänkte jag. Ja. Lite så ligger det till. Det projektet håller vi på med nu i alla fall. Här har det tagits bort madrasser. Så här ska det läggas nya madrasser. Så nu är det bara betong här. Dags att prata engelska då. Ja, vi såg det. Ja, precis.
Du börjar reda med dålig skär eller? Vad sa du? Börjar reda med dålig? Ja. Det är skit vet du. Ja, det är väl det. Grus och grejer. Testa en gång till så. Nej. Ta det nerifrån. Jag prövar men det tar inte någonting nu. Prova får se. Det är du som kan ta bättre snitt. Det var jag som inte hade snitt. Ja, tack. Nu så. Det är bara få rätt vinkel. Ja. Så passa till. Så det här var en sinavdelning. Det var sinkor och dräktiga kvigor inför kalvning. Så här är det lagt nu. Och vi har lagt spåneskrapgången för när de viker ut liksom själva mattan så slipper få skit på. Så nu har vi spånat liksom skrapgången och så här. Så det är nästan klart. Och sen så ska vi ta sista sektionen där innan kvällen på mjölkavdelningen så att säga. Så vi kan öppna här. Så jävla kallt nu. De är iväg och käka lunch tror jag. Men jag tänkte på just med inredning. Eller inredning, madrasser nu då. Då blir det liksom så här skumgummi som de ligger på.
Här har också med spung med. Och sen är det liksom här så lägger ovanpå. Och så är det plast däremellan och så lister liksom som håller fast allting. Det här körde vi förut. Och jag vet inte, det kommer härifrån. Men det är ett svenskt företag då som lägger det här åt oss nu. Så ja, det så är det. Så nu ska vi fortsätta och dra ut lite mer sektioner i ingången liksom. För det är, och jag skakar för det är så jävla kallt. För det är lite mer att ta tag i, och det kommer de ta tag i morgondagen. Men vi måste förbereda idag så att det är klart när de kommer tills imorgon. Så att de bara kan pusha igång när de väl kommer. Så är det. Men ja. Sen ska vi se här. Fy fan vad kallt. Jag ser liksom mattor. Vissa är ju sopslut under liksom. Men för det mesta så är de många liksom fräscha upp till. Men som jag såg, det har gått hål på vissa liksom mattor och så har det liksom kommit in och så har de förstörts liksom. Så att det är ju bara att slänga. Men jävligt skönt att byta det här, ska jag tala om. För det här har varit liksom så här på önskelistan ett tag har det. Nu så kände vi att nu är det fan dags. Så är det. Och här har ju flodstationen stått förut. Så det ska bort. Och så ska vi fortsätta byta hela vägen här.
Men så där fick du där ute en liten glutt på hur det gick till när vi bytte liggbås, alltså madrasser åt korna i halva laggorn. Väldigt smidigt, vi är väldigt nöjda och det var så som det gick till. Så att jag fick ihop en liten video om det också. Så ja, tusen tack för titten, så hörs vi i nästkommande video helt enkelt.